Riksbankschef Stefan Ingves, håller vi fortfarande på att blåsa upp en bostadsbubbla? Ja, vi brukar inte använda det begreppet därför att det är så svårt att avgöra vad som är en bubbla eller inte. Vi bara noterar att om priserna stiger mycket, ja, då lånar folk mer än vad de annars skulle göra. Och det är framförallt den delen som under ganska lång tid har bekymrat oss. Du sa under presskonferensen här att marknaden i vissa stycken är i obalans. Vad menar du då? Ja, det är ju så att utbudet av bostäder har varit ganska lågt i Sverige under lång tid, och samtidigt har vi en pågående strukturomvandling där allt fler människor flyttar in till storstäderna. Och i en sån värld, om inte utbudet ökar av bostäder, ja, då stiger priserna och de bara stiger mer och mer, och folk får låna mer och mer hela tiden för att då kunna bo. Och den obalansen är det bra om vi kommer bort ifrån. Är det oroväckande? Ja, det här är ju en trend som har funnits under ganska lång tid, inte minst då när det gäller hushållens skulder. Och ja, det är oroväckande i så mått att vi behöver vända den här trenden. Ni nämner också i rapporten att svenskarna har kanske inte riktigt förstått att boräntorna kan stiga. Hur ser ni då på det? Ja, det budskap vi skickar i den rapport som vi har publicerat idag, det är att vi har idag ett ränteläge som ligger ganska långt under någon form av normal ränteläge. Och det innebär att när konjunkturuppgången tar fart, när vi igen får en normal ekonomisk utveckling i omvärlden och i Sverige, då kommer vi att allmänt sett se ett betydligt högre ränteläge än vad vi har idag. Och det behöver man så att säga tänka igenom och ta höjd för när man lånar. Vad ska man räkna med då som bolånetagare? Ja, vi brukar göra ett antagande där vi säger så här att under normala omständigheter när det gäller räntenivån, så säger en reporänta någonstans kring 4%. Sen då om man lånar i bank, så får man ju lägga till då ytterligare några procentenheter på det. Naturligtvis lite beroende på vilken typ av lån man tar och i vilken bank man lånar. Men det ger en indikation om de nivåer som man kan förvänta sig. 6-7% helt enkelt? Ja. Och det tror inte du att folk har förstått? När man frågar, för det är ju det som vi redogör för i våra rapport, så förväntar man sig i varje fall de närmaste åren en betydligt lägre räntenivå än så. Hur fort kan det gå? Ja, det är ju svårt att uttala sig om det i detalj, men den bedömning som vi gör, det är att vi kommer att ligga kvar på den här räntenivån fram mot slutet av nästa år, och sen kommer räntorna att stiga gradvis, så att vi pratar alltså här om en utveckling 2-3 år framåt i tiden. Tack så mycket.